Shlomo Kulchum, med Bona Basil Zakarias välsignelse vill vi välkomna er till en ny termin som vi genom detta klipp vill presentera för er. Terminen kommer bestå av en föreläsningsserie av Charbel Risk bestående av 5 föreläsningar med ämnena om Guds existens och vetenskap, om argument för kristendomen, om Bibelns trovärdighet, om kyrkan och det sakramentala livet i kyrkan och om kristen teologi. Utöver föreläsningarna kommer vi även att visa 5 helgonfilmer med diskussionsstunder och bönestunder. Vi har även påbörjat ett större projekt där vi kommer trycka ut en ny gudstjänstbok för nattvardsfirandet med 2 anafora och alla kyrkoårets kanoniska veckohymner som kommer att översättas och transkriberas för de troende att ta del av och få en större förståelse av vår heliga kyrkas 2000-åriga tradition. Till denna bok kommer vi också att ge ut en CD-skiva med gudstjänstens hymner. I samarbete med andra kyrkor kommer även läger samt temadagar att anordnas. Mer information kommer senare. Vi hoppas på ert deltagande så att vi tillsammans kan växa i den heliga tron som vår Herre Jesus Kristus instiftat och som våra fäder offrat sitt liv för.